kväll så är det premiär för en helt ny upplaga av Biggest Loser i vår systerkanal Sjuan. Mm, och programledare för fjärde säsongen i rad är Anna Brolin. Hej Anna, vad kul med säsongspremiär. Ja, god morgon på er, och ja, det ska bli så roligt. Jag menar, det här har vi spelat in för ett tag sedan, så att, nu får man ju äntligen dela med sig av en helt fantastisk höst som det faktiskt har varit. Så att jag är superglad att alla tittare ska få möta alla fantastiska deltagare nu. Ja, det är ju ett jättespännande program. Är det några så här nyheter som man ska hålla ögonen efter den här gången, bortsett från nya deltagare förstås? Ja, vi har en ny tränare som heter Pisha. Stenhård, superhärlig också. Helt fantastisk tränare. Och sen så har vi ju faktiskt den yngsta deltagaren i Biggest Losers historia i 17-åriga Ibbe Ibrahim. Och sen så har vi även den tyngsta deltagare i Biggest Loser i Sveriges historia med. Så det är väldigt speciella historier. Jag tycker att de faktiskt är bland det starkaste jag har varit med om under de säsongerna jag har fått äran att vara programledare. Så man kommer bli berörd, och man kommer bli väldigt fascinerad över resultaten också. Wow, det kan jag tänka mig. Anna, vi såg bilder på Dr. Mikael. Hur är han med i årets säsong? Ja, precis. Dr. Mikael, men han är ju lika härlig som vanligt. Det vet ju alla nyhetsmorgontittare hur han är. Men det som är så himla häftigt tycker jag med Biggest Losers resan så att säga, det är ju det medicinska. För visst, vi ser ju vad som händer visuellt, men det som händer inuti kroppen, vad som händer med hjärta, med lungkapacitet, med alltså våra inre organ, det tycker jag är bland det absolut häftigaste. Och där har ju Dr. Mikael en stor roll, för han följer dem ju medicinskt hela vägen. Ni har ju ett tema i år, starkare tillsammans. Vad lägger ni i det? Ja, men det är parkonstellationer. Så det är ju en mamma och son, det är vänner, det är kollegor, det är ju en chef och en anställd till exempel. Och att man gör den här resan tillsammans med antingen någon vän eller någon anhörig, och hur man kan sporra varandra. Det är ju lite symboliskt för att göra det här, alltså att man är starkare tillsammans. Ja, vad spännande, Anna. Ikväll i Sjuan alltså säsongspremiär av Biggest Loser. Och tack för att vi fick störa dig på semestern, Anna. Du är i Kroatien, eller hur? Nej, precis hemkommen. Jaha. Men störa mig i barnröran. Jag har en liten bebis här och en tvååring som springer omkring. Men de har skött sig exemplariskt, eller hur? Ja, vi störde dig i varje fall. Det var det som var huvudsaken, Anna. Det är livet. Nej, ni stör aldrig. Tack snälla, Anna. Vi syns snart. Ha det så bra. Ja, tack själva.